sitter vi i bilen. Klockan är 9:50 på morgonen och vi är på väg mot Stockholm. Vi har ungefär 1 timme och 40 minuters resa om inga stopp görs och om allt går som det ska. Så att vid 12-tiden ungefär beräknar vi vara framme. Okej, då är vi framme med Gud och jag, och jag står just nu på toan på hotellet för att vårt rum var inte klart. Så att vi fick lämna bilen, sätta in våra väskor i ett sånt väskrum. Och sen får vi gå ut och göra någonting på stan så länge. Så nu ska jag bara ta lite lipgloss, hade jag tänkt. Och sen ska vi ut och sätta oss på ett fik antagligen. Så det är planerna inför nuläget. Starbucks. An iced latte and a frappuccino salted caramel. Okej, så nu har vi fått vår rumsnyckel. Vi bor på 725, högsta våningen, sista rummet. Jag har alla sätten, så nu ska vi se här. Kom in. Ja. Vänta. Fått ett brev. Hej Felicia, varmt välkommen tillbaka till oss på Hotel Burgoyal. Hoppas ni får en härlig kväll här. Varmt välkomna, Shane. Och så fått lite frukt och godis. Ooh. Och så toanet. Kom. Gott. Vi har lyft toanet. Här har vi badkar. Mys. Här kan man vara. Där kan man vara. Och här är bajstoan med dusch. Ja. Och där kan man vara. Okej, vad köpte du på Sara? En zunsacka. En zunsacka. Ja, vi kan ta några snygga bilder där vid fåtöljen sen ju. Det är rätt kul tror jag. Ja, jag ska bara kolla mig själv i spegeln. Den var snygg. Jättesnygg. Och jag köpte två toppar. Två svarta toppar. Jag tror jag ska på mig den sen. Så det får ni se den där. Men nu ska jag äta frukt för jag är jättehungrig. Passa inte på den sidan, på andra sidan. En skräll. Mm. Sitta så här. Mm, precis. Så vi kan få kula bilder. Så, då har vi bytt om. Jag har bytt om till toppen jag köpte på Sara. Samt byxorna jag köpte igår på Big Book. Och jag tycker det blir skitsnyggt. Så jag kommer passa sig med jacka, skjorta. Ish. Ja. Från Sara. Och vi har nyss tagit lite snygga bilder som jag kommer lägga upp på min blogg. För jag har tunga. Lite tunga. För jag har börjat blogga igen, så ni får jättegärna kolla in min bloggen. Jag kan lägga den där below. Men nu hade vi tänkt att gå mot NK. Ja. Och sen gå och äta, för jag är jätteungen faktiskt. Vi är taggade på TGI. TGI. Kanske fullt och fyllt. Yes. Vi får se. Och vi kollar på Nickelodeon. Vi har inte bokat, nej. Men nu tänkte jag. Jättekul. Det är sådana som man kan rulla. Kul, va? Ja. Men nu ska vi gå så vi ses ut på stan. Dagens outfit då. Detta är min outfit då. Dagens outfit då. Av Tova Helgesson. Outfit då. Okej, så det är andra gången de kommer in med gratis påfyllning. Simon är lite mätt på cola nu. Så jag fick den. Han har fått druckit 3 cola snart. Annars. Är du mätt? Jag är mätt. Säkert? Ja. Var det gott? Var det veganskt? Ja. Var det veganskt? Happy birthday to you! Då är vi tillbaka på hotellrummet och Simon. Hur trött är vi på en skala med 1-10? Jag är inte jättetrött. Är du inte? Men du är skittrött. Jag blir jättetrött nu. Jag blir jättetrött. Men nu, klockan är bara 7. Hon är 18:57. Hon är inte alls mycket. Och jag ska sätta mig och redigera bilder som jag och Simon tog innan. Så att de kan komma upp på bloggen. Yes.
Så det är det jag ska göra nu. Så jag ska ta ett långt bad. Nu har jag bloggat ett inlägg och tillsynställt ett inlägg. Så nu ska jag och Simon, vi ska ta upp ett bad. Sen ska vi kolla lite på en film. Och här är det blogginlägget som jag precis tillsynställde med dagens outfit. Så undrar ni var ni kan köpa byxorna och toppen är på mig, så finns det länkar på bloggen. Så det kan ni kolla där. Så nu ska vi kolla en film. Netflix tror jag det blir, va? Ja. Och äta lite chips. Mm. Gott. Ja, men sån chips. Oh, bästa. Bästa chips. Tjena. Hej. På riktigt. Sluta. Du ska ta med detta alls. Jo, jag får censurera detta. Nej. What? Ja, men ja. Kan du sluta filma mig? Jag censurerar detta. Jag vill inte. Att jag ska censurera? Ja. Ska jag ta med det som det är då? Mm. Okej. Gör det. Okej. Ah, fy fan vad. Vi badat och vi har kollat på en jättedålig film som handlar om en pedofil och en, ja, en 15-åring. Och sen kom inte så mycket längre än så. För den sög så stängde av den. Eller hur? Precis. Men så att vi tänkte faktiskt avsluta dagens vlogg här. Because I'm tired och det kommer nog inte bli någon vlogg imorgon. För jag tänker att vi kommer att göra så mycket imorgon. Bara åka bil. Ja. Och packa. Och packa. Så att ni får nöja med två stycken vloggar av 3 dagar. Yeah. Bättre än inga i alla fall. Men jag vill bara säga tack för dessa dagar. Det har varit supertrevligt, eller hur Simon? Mm. Och sen tack för att kolla på dagens vlogg. Superkul. Superkul. Och glöm inte att gilla om ni blir fler vloggar. Ja. Så att tack så mycket för att kolla på dagens vlogg. Och så ses vi nästa. Hej då. Jag har inte dit. Hej då. Hej då.